Var det med rygg? Ja, vi är redo. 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 Klar! Clownbilen som är ute och åker. Snyggt jobbat. Vad gör du? Ja, men duktiga de här killarna. Hittar dem. Ja, precis. Det var ju vår plan hela tiden där. Aggressiv recon. Ja. Plan var ju att bli dödad, eller hur? Ja, precis. Ja, han är ju ropa in deras position, eller hur? Ja. Med högre makt. De funkar. Nej, jag vet inte. Det är det. Ja, så det var ju roligt gärna. Något sånt. Jag tror att det fanns för att terrorister och någonting har kommit där ute. Bara stänga sig själv. Ja, Jag dör alla runt omkring dem, men en bit avstånd. 4 claymores på sig. Det är kalasbra. Wind north, bara boom. Det är bara alla säger alla varv, men ingen vet vad det betyder, eller hur? var hälsad, det är något sån här är det. Det är en hälsningsfras, eller hur? Okej, det var det inte. Du tror du är så jävla häftig, du. Oh. Ja, vi ska åka vidare. Ja, vänta. Nej, vi är nog framme. Är vi framme, eller? Ja, du har stannat. Vad gör vi? Motstopp, eller? Ja, motorn är igång. Vem tog 10 gubbar? Någonting skulle jag göra. Det är nog det bästa stället. Det är den här och Volvo. Volvo är bra. Jag vet. Volvo är det bästa. Det är klart. Eller hur ska gå?